Det är inte alla som tycker att fars dag däremot är någonting att bara hylla och fira. Oj, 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 vilket liv det blev i veckan när jämställdhetsaktivisten Manuela Fredriksson skrev ett debattinlägg på Expressen. Ja, det hettade till ordentligt och vi har förstås Manuela med oss här idag. Varmt välkommen hit till Nyhetsmorgon. Tack! Kunde du tänka dig att det skulle bli sånt liv om den här artikeln? Nej, gud nej. Jag trodde inte ens att det var ett ämne som skulle kännas så upprörande idag. Nej. Och för de som inte har läst din artikel, helt kort, vad är de viktigaste punkterna skulle du säga? För du gör ju nästan som ett manifest där du liksom punktar ner vad du tycker inte är värt att fira med männen. Alltså för mig handlar det mer om att vi har ett problem på samhällsnivå om att liksom föräldraskapet inte är jämställt. Och för mig handlar det mer om att barn i Sverige inte har liksom tillit till sina fäder. Mm. Det gjordes en undersökning på 6000 barn i lågstadieåldern där det visade sig att man hellre pratade med sin mamma, en vän, någon annan eller ingen alls innan man valde liksom att vända sig till pappa. Mm. Vad säger det då? Ja, alltså nu är inte jag någon expert på det ämnet, men om jag får dra några liksom kanske tankar så säger det väl kanske att pappor måste börja fundera på om de gör sin beskärda del med barnen. Det finns ju också studier som visar att vi kvinnor gör totalt under året 7 veckor mer hemarbete per år. Alltså vad det gäller diska, städa, hämta, lämna barn och allt vad det kan vara. 47 minuter per dag. Och det finns ju många studier av den typen. Detta tar du ju också upp. Vad är det mer som är dina viktigaste punkter så där, tycker du? Enbart 12% av föräldrarna i Sverige delar lika på föräldraledigheten under barnets första år, två första år. Och det är ju också, det sätter ju lite grann trenden för hur vi sen liksom beter oss och behandlar våra barn. Är det så att mammorna är hemma under sig 18 månader så är det väl också mamman som lite grann är den som blir hemma när det är dags att vabba eller när det är dags att gå ner i arbetstid för att få ihop livspusslet. Mm. Så blir det ju lite grann att det är föräldern som har varit mest med barnet som blir den som barnet tyr sig till. Mm. Och som förstås tar huvudansvaret, tänker jag. Som har koll på läget. Liksom. Precis, precis. Och jag menar, min poäng i det hela som har liksom väckt väldigt mycket känslor är just det här att om du är vuxen och bestämmer att du ska ta ett barn till världen, gör det med kunskap om vad det också kommer att innebära för dig och ditt liv. Du måste offra tid och engagemang och arbete och pengar. Du säger om du vill sätta ett barn till världen, så du tycker man ska tänka efter före helt enkelt? Gud ja, absolut. Alldeles för många människor ska få barn utan att riktigt veta vad de ger sig in i. Mm. Tycker jag. Men kan man verkligen veta det då? Nej, kanske inte helt och hållet. Men man kan ju definitivt ta diskussionen hemma kring men hur ser det ut med våra pengar? Vem kommer att behöva vara hemma? Tar du den första delen, tar jag den andra delen? Om jag ska vara hemma hela den biten, varför gör vi så? Mm. Är det en ekonomisk fråga? Eller handlar det mer om att det kanske är lite bekvämt att falla tillbaka till de här segregerade könsnormerna? Mm. Eller är det för att, jag vet inte, är jag bättre förälder än dig? Man måste ändå ta och diskutera de här frågorna, tycker jag. Mm. Sen så vänder ju sig min kritik liksom till på ett samhällsnivå. Ja, och det är kanske där det har missuppfattats, tänker jag. Väldigt mycket. Fått enormt mycket. Vad har du fått för reaktioner? Den mest intressanta är ju det här fenomenet att jag liksom har kritiserat män på en ganska, vad ska man säga, på ett samhällsnivå. Men det är väldigt många som ser till att kritisera mig och verkligen så förminska mig för att jag är kvinna. Det är mycket, du ska dö din jävla hora och fitta, i samma mening som de också höjer upp sig till fenomenala förebilder till sina barn. Och det tycker jag säger en hel del om kanske kvinnosynen och kanske bevisar min tes lite grann. Hur har det påverkat dig då? Det jag känner är att jag verkligen liksom har träffat mitt i prick. Att det här är ord som fortfarande... En M2, absolut. Bästa försvarssättet är liksom att faktiskt bara backa, hata, hota. Så jag känner att det är en debatt som behövs. En debatt som fortfarande upprör. Och alla mina kritiker har faktiskt varit män. Medan de som hör av sig, som också är väldigt många och tycker att det här var jättebra och viktigt och fenomenalt och fantastiskt, är kvinnor. Mm. Så jag är väldigt glad. Det förstår jag. Ja. Hur jämställd lever ni hemma, du och din kille? Oh, gud.
Vi räknar. Och sen 50-50. Så du lever som du lär? Ja, varannan vab. Nej, gud, han tar all vab. Blöjor, varannan blöja, varannan natt. Varannan blöja? Varannan bajsblöja. Skojar du? Nej, varannan bajsblöja. Jag gillar inte bajs. Vem gör det? Varannan bajsblöja, punkt. Nu är jag gravid. Så jag byter inga bajsblöjor. Ja, okej. Okay. Kan du hitta någon annan ursäkt sen då, eller? Nej. Nej, men det är bra. Är ni nöjda med den uppdelningen? Tycker du att det funkar jättenöjda, bra? Jättenöjda. Väldigt nöjda. Det känns otroligt skönt. För jag mår inte dåligt av att lämna mitt barn med min man. Mm. Och jag mår inte dåligt över att jag börjar jobba när det här barnet är 3 månader. Mm. För han är lika mycket förälder som jag är. Mm. Och det handlar om att prioritera. Mm. På vilket sätt blir det bättre då än alla andra som kanske inte delar så pass för vi är hårt? Två. Vi är två med att dela ansvaret. Jag behöver inte fundera på att sluta jobba. Och jag behöver inte tänka på att liksom ta ett steg tillbaka i mitt yrkesliv. Eller få mindre pension. Eller kanske vara den som slutar arbeta. Utan vi är hela tiden två. Mm. Och behöver vi gå ner i arbetstid så gör vi båda det lika mycket. Mm. Eller så kanske han gör det, för han tjänar mer än mig. Vi är glada att du fortsätter jobba på, för därför är du här idag. Det är superbra. Tack, Manuela. Tack så mycket. Och vi ska nu vidare till...